Det finns en lång tradition av entreprenörskap, vilja och inte minst envishet vid Siljans södra strand. Vi har aldrig lyssnat när folk har sagt att det vi gör är omöjligt. Och kanske är det just därför vi är där vi är idag. 1949 grundades Ejendals av Valfrid Ejendal i Leksand. Där såddes det första fröet till vad som idag skapar en tryggare vardag på tiotusentals arbetsplatser över hela världen. Genom skyddsskor från Jalas och skyddshandskar från Tegera. 1956 anlades den första konstfrusna isbanan i Leksand. Och 1965 invigdes Leksands isstadion som länge var hemmaborgen för Leksands IF. Sida vid sida har Ejendals och Leksands IF vuxit sig starkare och starkare genom åren och är idag både respekterade och välkända långt utanför rikets gränser. När den nya multiarenan i Leksand med plats för över 7500 åskådare stod klar 2005 var det med stor vördnad och stolthet som vårt hockeytempel fick namnet Ejendals Arena. Sedan 2010 bär vår hemvist namnet Tegera Arena. Ejendals är en av Leksands IFs allra största och mest trogna partners. Vi är idag stolta över att kunna berätta att arenanamnet det förblir Tegera Arena även de kommande åren. Ett samarbete som passar som handen i handsken helt enkelt.